Hallå där! Postnumret jag besöker idag är 33135. Och har du koll på dina postnummer, då vet du att det är i Värnamo. Det är alltså i denna småländska järnvägsknut som jag tänker besöka några av våra vinnare idag. Häng på vet jag! Tjena Christer! Tjena! Jag heter Putte. Du är ju en av våra vinnare den här gången. Okej. Du har 3 lotter hos oss. Ja. Ja, tycker ju vi är superkul och det gör ju att man får helt enkelt dra 3 gånger. Så att en tumme och pekfinger där så ska vi se hur mycket du vinner. Och där står det 29 412 spänn. Okej. Ja, du ser rätt nöjd ut där bak också. Ja, underbart. Ja, vi kör igen då. Där står det också samma pengar. Du har 3 lotter som sagt och drar man 3 gånger. Christer Åstrand ifrån Värnamo har vunnit nästan 90 000 spänn. Vad gör du för pengarna då? Vad gillar du att göra? Det blir nog en resa till Jamaica. Inte omöjligt. Det är du med på. Absolut. Det känns fruktansvärt konstigt om jag är så ärlig. Man ser de här guldkuverten men man fattar inte det riktigt ändå. God dag i stugan! Just idag, Ann-Louise, så vinner man knappt 60 000 spänn. Vad tror du att det blir för de här pengarna nu då? Ja, det skulle kunna bli en resa faktiskt. Mm. Kan nog bli London som ligger närmast på tur. Men man tar sig inte dit med bil, eller? Nej, vi flyger. Ja, ja. Det går ju. Vill man ta med sig bilen så går ju det. Ja, ja, ja. Ja, eller hur? Speciellt om man har en ny bil. Du har nämligen vunnit en ny Volvo V90 D3 värd 396 400 spänn. Grattis! Hur firar man det här? Ja, du säger det du. Ja, det var ju en liten chock. När ni kom in här med 2 kuvert och... Ja. Hörrni, nu ska vi träffa Kenneth och hans familj står här borta. Häng på. Tjena familjen. Tjena. Ska vi träffa Kenneth eller? Ja. Tjena Kenneth! Jag heter Putte. Ja. Jag jobbar där. Du är en av våra vinnare i postnumret. Tack så mycket. Tack själv. Vad gillar du att göra när du inte jobbar? Resa är väl alltid trevligt. För 1000 spänn då blir det ju inga resor. Ja, nej, det blir inte. Ja, inga långresor i alla fall. Det blir ner till stan ungefär. Ja, det blir en tur och ut i Appladalen. Sen blir det inte mycket mer. Men då är det ju superfiffigt. För då har jag nämligen med mig ett guldkuvert till dig. Du har kammat hem 1 000 000 kronor! Grattis! Nästan som man svimmar ju. Väldigt stor överraskning när Putte kom in på kontoret. Jag kände igen honom direkt, gjorde, men jag tänkte, är det möjligt? Njut av pengarna. Nu får ni kramas. Ja, fler vinnare än så hann vi inte med den här gången, men vi ses så snart igen, tänker jag. Tillbaka till dig i studion, Rickard. Jag ska kramas med familjen här. Jag vill också kramas! Ja, jag gör det.